Glimt Värmland presenteras i samarbete med Självfallet Salonger, Norrstrand i Karlstad. Värmsäck, säkerhetsinstallationer. Den 15 september öppnar Karlstads stora nöjescenter. O'Learys Karlstad Bowling and Games kommer det att heta, och det ska ligga i valvets gamla lokaler. Just nu så håller 73 byggarbetare på att färdigställa de cirka 3000 kvadratmeter stora lokalerna som ska innehålla minigolf, bowling, bull, kök, barer, matplatser, livescener, lounger med mera. Det här är det som blir matsalen, 350 sittplatser, ytterligare 100-120 platser för lounge och tre gigantiska barer. Hur många kvadrat blir det hela stället på? Cirka 3000. Och i de 3000 kvadraten så har vi våra sittplatser, vi har dubbla kök, vi har evenemang, bowling, biljard, livescener, shuffleboard, minigolf, bull, arkadspel, rubbet. Känns det så här när det börjar dra ihop sig och det här kommer bli kul? Coolungt, det här blir hur bra som helst. Det här blir Karlstads bästa nöjescenter, helt klart. Största bar också, eller? Största bar, ja. Definitivt. Jag tror vi har, här borta har vi närmare 8 meter bar på två sidor. Den blir stor. Ja, då står vi vid köket här och det var många som skulle spisas på en gång här. Du kan väl berätta lite om det här köket? Det här är ju hjärtat av allting. Det är här maten kommer gå utifrån. Och det här är, hade jag fått rita ett kök så hade det här varit mitt drömkök. Vi har dubbla kök, ett i källaren, ett här uppe. Och bakom oss här så ser vi luckan där allting kommer hända. Vi kommer ha två kockar som har grillserier med stekbord, fritöser, ugnar, allting bakom sig. Som kommer kunna fokusera på att köra ut all mat som behövs. Vi kommer ha 72 olika alternativ på menyn och kunna kombinera mellan. Så det blir en väldigt stor meny, väldigt bra meny. Men tack vare att man har ett preppkök under, vi har ett kök under med hiss som går hit upp, så kan kockarna som står där fokusera på bara trycka ut mat. Vi har kockar som står bakom, styckar kött, hackar grönsaker, vispar i ordning såser, bara förbereder så det kommer gå ut hur fort och smidigt som helst. Kommer folk att kunna titta in här eller? Jajamän, det här blir öppet. Hela den här biten kommer man se, man kommer kunna gå fram och hälsa på kocken, man kommer kunna gå fram och ställa sina frågor. Så den här delen av verksamheten kommer man kunna se. Ja, minigolfen här är ju lite teman för hålen här också som är lokala. Jajamensan, det är det. Varje hål av våra 9 hål kommer ha ett separat tema. Här borta så ser vi hockeytemat, så där kommer vi ha Färjestads färger. Och man kommer få försöka göra mål på en målvakt där. Vi har amerikanskt fotbollstema och då kommer vi ett amerikanskt fotbollslag, förmodligen Boston, som man kommer få lite information på informationsskyltar från. Vi har gamla stenbron, där kommer man också få lite lokal information om när den byggdes, hur lång den är och övrig information om det. Här borta sen kommer vi dra in en halv rallybil som man ska spela golf igenom och då kommer det också vara information om svenska rallyt. Så varje hål kommer ha en egen historia och en egen kuriosa om Karlstad. Så det blir väldigt lokalt. Ja, då är vi på bottenvåningen här då, och här ska det bli bowling. Jajamän, här blir bowlingen. Vi kommer ha någonting som heter stringbowling här nere. Och det är precis som vanlig bowling, bara att det är en liten enklare maskin i slutet som gör att det blir mycket mer underhållsfritt, mycket mindre krångel än vad man är van vid. Det kommer vara 99% av tiden så kommer det bowlingen flyta på. Så det blir positivt i Karlstad, helt klart. Annars här nere då, det blir bowling här. Det blir bowling här, det blir en liten bar här nere, det blir också ett game corner, vi kommer ha flipper, vi kommer ha skiball, vi kommer ha original Miss Pac-Man faktiskt. Och lite rallyspel, lite bilspel och sådana saker hamnar här nere också. Så här nere blir vuxendagis och barndagis, vi kommer köra barnkalas, alla dagar går att boka för barnkalas, då kommer vi köra godisregn, vi kommer ha dricka och hamburgare till barnen och bowling och spel såklart. Så både barndagis och vuxendagis. Det känns som det blir ganska bra bredd på åldrarna här nere.
Här nere kommer det bli bra bredd på åldrarna, absolut. Från 6-7-åringar upp till 65-70-åringar, hoppas jag på. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Självfallet Salonger, Norrstrand i Karlstad. Värmsäck, säkerhetsinstallationer.